För det är 2.39. Peter har blivit rekommenderad en speciell diet. Han ska dagligen inta en dryck som ger minst 300 kalorier. Okej, minst 300. Okej, så det ska vara minst 300. Så. Minst 36 milligram vitamin A. Minst igen. Så det måste vara större lika med 36 milligram alltså. Och sen för vitamin C 90. Minst 90 också. Så. I en hälsobutik hittar Peter några olika vitamindrycker i burkar. Bland annat de i tabellen som vi ser här. Som jag kallar drick för X. X5 för X. Q5 för I. Så. Anta att Peter under en dag dricker 4 burkar X5 och 4 burkar Q5. Vilken blir då kostnaden? Och har Peter tillgodosett de krav som dieten kräver? Vi ska testa. Okej. Jag skulle skriva olikhet först. Det är lättare för mig att titta. Så har vi 60x och därmed 60y. Det ska vara större eller lika med 300. Då har vi 12x och därmed 6y. Det är större eller lika med 36. Sen har vi 10x och därmed 30y. Större eller lika med 90. Så. Så till exempel, vad blir det? 4 och 4 burkar. Så om vi testar det nummer 1 då. Det är nummer 1. 60 multiplicerar med 4. Och därmed 60 multiplicerar med 4. Så länge det är större eller lika med 300. Då är det okej. Okay. Alltså 240. Ja. Okej. Okay. Då har vi 12 multiplicerar med 4. Och därmed 6 multiplicerar med 4. Så länge det är större är det lika med 36, då är det okej. Okay. Så har vi 48 plus 24. Ja. Med tredje har vi 10x. Nej, 10. Multiplicera med 4. Och därmed 4, 4. Ja. 30 multiplicera med 4. Så länge det är större är lika med 90. Så det är okej. Okay. Så 4 gånger, 30 gånger 420 redan. Så ja, är fråga. Vinsten. Eller kostnaden. Jag skulle använda för kostnaden här då. Och jag använder K då. Kostnaden. 4 och 4. Är lika med 7,20. Multiplicera med 4. Är därmed 9,00 multiplicerar med 4. Så 7,20 multiplicerar med 4 och därmed 9 multiplicerar med 4. Så det blir 64,8 kronor. Eller 65. Närmast. Okej, okay, B-frågan. Hur många burkar av värdera X och Y, X5 och Q5 bör Peter dricka per dag? Minimera kostnaden. Så kostnaden vi ska dippa. Det minsta. Kostnaden. Så då behöver vi graf. Eller koordinatsystem. Det här är koordinatsystem nu då. Ska vi titta först med det första. Så om vi kan dividera allt den här. Med 60. Så har jag x plus y är lika med. Vad blir det? 30 dividerar med 6 och det blir 5. Okej. Okay. Och den andra. Har jag. Om jag kunde dividera den här med.
6 då. Så har jag 2x. Och därmed y. Är lika med 6. Okej. Okay. Och den tredje. Tar en. Så. Då om jag kan dividera den här. Allt den här med 30. Nej. Okej, med 10 då. Det är bättre. Så har jag x plus 3y är lika med 9. Okej, vi börjar med den röda. Så när x och y igen. Så när x är 0, då har vi 5. Och sen 0 och 5. Så om vi har 1, 2, 4, 6 är det 5. Är där. Och 2, 4, 6 och 5 är det där. Då behöver vi. Där på blå. Har vi. X och Y. När X är 0. Så Y är 6. När Y är 0. Så hälften av 6 är 3. Så har vi 0 och 6. Där är det. Och sen 3 och 0. Och sen det nästa. Så har vi x och y. 0. Då blir det när x är 0. En tredjedel av 9 är det 3. Och sen 9. Så har vi 2, 4, 6, 8, 10. 8, 10. Okej. Så 0 och 3. Där är den. Och sen 9 där. Så. Så den som vi behöver. Punkterna då är inte där. Minst, allting är minst här nu. Så det måste vara den punkten. Den punkten. Den här punkten. Och den där punkten. Därför är det minst vi ska ha. Så den här punkten är 0 och 6. Den här punkten vet vi inte, vi ska lösa den. Den här punkten vet vi inte, vi ska lösa den. Och den här punkten är 9 och 0. Nu ska vi prova att lösa mellan rött och blå. Där. Vi ska använda rött då. Så har jag x, är där med y, är lika med 5. Sen blå. 2x, är där med y, är lika med 6. Ska fortsätta med blå nu då. Om vi dividerar, subtraherar båda led med 0. Om vi subtraherar alla termer. Så har vi negativ x där. Och det är 0. Lika med negativ 1. Så har vi x är lika med 1. Så i den här punkten så har vi x är 1. Och letar vi efter y. Det måste vara 4. Därför att i röda så har vi, vad har vi? X plus y är lika med 5. Så det måste vara 4 där. Okej? Okay? Och det ska vi ha röda och den lila. Eller rosa kanske heter det. Ja, just det. Så börjar med röda. X plus y är lika med 5. Och då har vi rosa. Eller cirris kanske. Ja, det spelar ingen roll. Så länge ni ser. Så. Om vi subtraherar igen. Alla termer. Jag fortsätter med den färgen. Cirrisen. Då har vi 0 där. Där har vi negativ 2i. Är lika med negativ 4. Så i måste vara 2. Så i den här. Är det 2. I är 2. Och, ja, det är nästan okej. Okay. Om vi använder den röda ekvationen så har vi
tre här. Därför det ska vara fem. Nu ska vi testa alla kostnaderna då. Kostnaden, vi skriver K. Inte med den färgen. Där, grön. Kostnaden, X och Y är lika med 7,20. X är därmed 9, Y. 9,00 om ni vill det. Så testar jag 0 och 6. Testar jag 1 och 4. Testar jag 3 och 2. Och sen det sista sen. Jag vet inte vad jag ska skriva, men just nu. Vi tar dem där 4. Så har jag 9 gånger 6. Och det är 54 kronor. 720 gånger 0 är 0. Så det är ingen betydelse. Så har vi 7,20. Det visar med 1 och därmed 9 gånger 4. Så 36. 42,20. Kronor. Hoppas det. 36 addera med 7,20. 43, kan man. Ja, 43,20, inte 42. Okej, det nästa. 7,20 multiplicerar med 3, addera med 9 gånger 2. Så, 7,20 multiplicerar med 3 plus 18. Är lika med 39,6. Och sen det sista. Kostnaden är 9 och 0. Så har vi 7,20 multiplicerar med 9. Så 7,20 multiplicerar med 9. 64,8. Det dyraste kronor. Och frågan är hur många burkar av vardera X5 och Q5? Och det skulle jag kunna 3 för X5 och 2 stycken för Q5. Då minimerar man kostnaderna. Minimalt.